Hej så välkomna som vi varit till ännu en svensk filmklassiker. Idag kommer vi att titta på en film från 1993 och det är Sunes sommar. Perfekt film nu när det är ruskigt väder utanför, vinter, snö, slask. I alla fall. Filmen handlar om Sunes familj, jag vet inte vad de heter i efternamn. Andersson var det, sorry. Familjen Andersson som har tänkt åka utomlands på semester. Men det visar sig att det är väldigt dyrt. Det skulle till Grekland vara för dyrt, 35 000. Så de åker på en husvagnssemester istället. Det ironiska med det där med Grekland är att de nu har gjort faktiskt en film. Sune i Grekland heter den. Och det är ganska ironiskt när man tänker efter. Men det slutar väl helt okej. Fadern bryter benet. De åker till ett sjukhus. Där Sune hittar en tjej som blir förtjust i, eftersom hon är en tjejtjusare. De åker senare vidare med husvagnen och ja. Sen kommer massa konstiga saker som händer som husman, som gör att man inte vill åka på husvagnssemester om man säger så. Ja. Det är en skön sån här semesterkomedi om man säger så. Väldigt roliga karaktärer i den, alla skådespelare gör ett bra jobb tycker jag. Den är lite liknande ett annan film som ni kanske vet. Vi hade i alla fall Tur med vädret. Fast den hade inte att de från början ville åka något annanstans. Eller, jo det kanske var. Jo det var det. Fast de tog en husvagnssemester istället. Och om man ska jämföra båda två så kanske så är de här kanske lite roligare. Eftersom det är någon sorts mer humoristisk komedi om man säger så, eller ja, silly komedi. Vi kan ta en scen då fadern, tror att den är Rudolf, råkar gå in i en affär, sen kommer det en massa killar in och han ska försöka sälja negerbollar eller vad det kallas, chokladbollar, men som de här killarna var svarta så försökte han säga att det var vinerbröd han försökte sälja. Och ja, de bara, no, that's not called that. But what are you gonna do? I alla fall, en kul scen. Och ja, man ska säga att det är en bra komedi. Jag vet inte hur den nya filmen är, men den här videon representerar bara den här filmen, så jag tänkte inte titta på den animerade serien eller något annat. Eller julkalendern. Så ja. Men den här filmen får en poäng på, vad ska vi säga, 7 utav 10. Den kan vara lite för såhär fånig ibland och lite för konstig. Men det är en väldigt bra komedi och värd att se. Det är en klassisk Sune-film. Och ja. Se den före innan du ser Sune i Grekland, tror jag. Jag ska inte jämföra de två, det är helt nya skådespelare i den nya, så. Ja, i alla fall. Sune sommar. Och det är allt för idag. Hoppas ni gillar det. Den här var kanske kort och lite fumlig. Alla är fumliga, men skitsamma. Det är allt för idag. Och vi ses nästa gång. Hejdå.